Har du druckit surbrunn någon gång? Här i Brunnsparken i Alingsås har det druckits mycket brunn en gång i tiden. Här meandrade i mjuka böjar en gång i tiden Säveån, som då så lugnt flöt fram här. Platsen ger förresten ett bra lugn även idag. Här bland almar, björkar, askar, häggar, säljar, pilar, lönnar och diverse perenna mindre växter. Det finns även rhododendronbuskar här längs sluttningarna. Sluttningar som en gång i tiden var åns strandkanter. Upprustningar har skett här av parken. Helt nyligen faktiskt. Nya gångvägar har kommit till. Men vissa gamla gångvägar verkar naturen allt mer försöka återta. År 1734, under Sveriges kung Fredrik I:s tid, tillkom en ny lagbok, 1734 års lag, som kom att ersätta den medeltida landslagen och stadslagen, såväl i Sverige som i Finland. Även om den nya lagen inte kom att börja gälla för 1736. År 1734 upptäcktes surbrunnen med sitt järnhaltiga vatten här i Alingsås av stadsläkare Jonas Kruse. Och 12 år senare fick källan en del beröm av Carl von Linné då han 1746 passerade Alingsås under sin omtalade västgötaresa. Brunnsdrickningen kom dock igång på allvar först på 1820-talet. På mark som hade upplåtits av kyrkoherde Afzelius, som själv var en drivande kraft bakom inrättningen. Det byggdes först ett brunnshus 1820 och även en paviljong som innehåller själva hälsobrunnen, då förbunden med brunnshuset med en överbyggd trappa. Och så kom även parken till för brunnsgästernas hälsobefrämjande promenader. Det handlade på den tiden inte bara om att dricka brunn, utan även att ta medicinska bad, och ett badhus byggdes för bad i Säveån. Det låg här i Säveån, där parkgången med sin dubbla allé följer en rak axel från paviljongen som omsluter själva hälsobrunnen. Här på trappsteget har säkert många brunnsgäster väntat på att få dricka vatten. Och här har de säkert stått och tittat och med ögonen följt gången genom den dubbla allén och bort till badhuset där det en gång låg. Detta var då en holme, Brunnsholmen, vilket bron här minner om. En bro som enligt uppgifter var betydligt längre då än vad den är idag. Så vattendraget här måste ha varit mycket bredare då. Träden, bland annat den dubbla allén, planterades här 1821 till 1826. Rådman Alrot ledde arbetet. Det var ju synnerligen passande med tanke på att det finns en och annan al i parken. Brunnshuset, som uppfört en nyklassicism, som var en stil som var inne från mitten av 1700-talet och en bra bit in på 1800-talet. Brunnshuset har sina tidstypiska kolonner och dubbla dörrar. Byggnaden möter oss som ett antikt tempel. En trevlig plats där dansande och festande förekom. Inte minst vid de berömda brunnsbalerna som hölls här 4 gånger varje säsong. Brunnsdrickandet för societeten handlar ju inte bara om hälsa, utan det handlar ju även om att i denna lämpliga, trevliga miljö hitta en lämplig partner för sina giftas vuxna barn. Typiskt för just klassicismen är ju inte bara kolonnerna här och den av ett antikt tempel inspirerade entrén, utan även den vita färgen, men framförallt den gula färgen
som är typisk både för 1700-talet och 1800-talets början. Se till exempel på Arvfurstens palats i Stockholm vid Gustav Adolfs torg, det som idag inrymmer utrikesdepartementet. Det har under åren varit många olika verksamheter i Brunnshuset, förutom tillhör för societeten förstås. Det har varit kolera-sjukhus här, liksom gymnastiksal, teaterlokal, möteslokal, förråd av vagnar, samlingslokal och nu är det en förskola som håller till här. Brunnsdrickandet i Alingsås var som mest populärt under 1870-talet och det skulle drickas 68 glas vatten per dag och vattnet det påstods kunna bota sjukdomar som till exempel matsmältningsproblem, dålig matlust, sömnlöshet och bleksot. Senare kom populariteten bland societeten att minska i takt med att badande och brunnsdrickande på västkusten ökade i popularitet. Bland annat i Gustavsberg utanför Uddevalla och kungligt badande med kung Oscar II på Marstrand. Decennierna efter 1870-talet minskade antalet bättre bemedlade gäster och istället ökade antalet fattiga och sjuka, vilka var en majoritet under mitten av 1890-talet. Brunnsorten hade liksom det övriga samhället 3 klasser som även betalade olika mycket för vistelsen här, och de riktigt fattiga och eländiga, de vistades här gratis. År 1917 upphörde brunnsdrickandet och året efter upplöstes Brunnsbolaget och parken blev nu tillgänglig för allmänheten. En park och ett brunnshus som har genomgått flera restaureringar, inte minst under 1960-talet och 1990-talet och även nu på 2010-talet. Visst är en vandring här i parken även idag en trevlig upplevelse. Och visst flyter vattnet vackert här genom parken. Och gräsänder som måste älska parken finns det ju gott om här. Men parken är inte lika storartad som under andra hälften av 1800-talet, då det fanns en kägelbana här och det under vandringarna i parken gick att lyssna på särskild brunnsmusik och det gick även att ta ett bad i Säveån eller en båttur på denna å. Det är dock möjligt att gå omkring här även idag och dricka mineralvatten på flaska. Det är nog bäst att dricka 68 flaskor varje dag i så fall. Bäst är även att dricka på morgonen och då gå runt här i parken och lyssna på brunnsmusik. Musik arrangerad med valthorn, fagott och klarinett ska det vara. Att äta nyttig kost rekommenderas. Men att ta något gyttjebad eller något bad i Sävån vet jag inte om det är att rekommendera. Om inte din läkare har ordinerat detta förstås. Men sällskapsliv i parken kan ju vara trevligt. Liksom lite motion. Och särskilt viktigt för att vattnet ska sprida sig i kroppen är ju att skaka kroppen ordentligt efter att ha druckit. Men kortspel i parken, det är dock direkt livsfarligt. Men dans skadar inte här i parken. Eller om någon bal skulle hållas i Brunnshuset förstås. Men låt det inte bli för sent. Klockan 22.00 då ska du ligga i din säng så du är pigg och kan gå upp tidigt nästa morgon för att dricka ditt vatten. Glöm inte att när du dricker brunn, ta med lite bröd till gräsänderna. Det tar säkert tacksamt emot denna nyttiga kost. Även om ingen läkare har ordinerat just denna kost för dem. Men vänta, jag tycker mig höra Brunnshusets klocka ringa. Det måste vara dags för brunnsdrickning nu. Skål!